Hejsan, hejsan. Förlåt att det inte kom upp någon ny video på ett tag. För att min gamla mobil såg ut så här. Jag kan inte filma med den. Men nu är det i alla fall en ny. Och jag ska göra en video där ni får lyssna på mina favoritlåtar. Och några stycken. Ja, för längst upp. Exactly how you feel, you can hear what they think, like a shadow in the dark. Just call me slow. Oh, no, I'm free to go. Ja, det var alla låtar just nu. Jag kommer göra en video där jag berättar varför jag inte varit aktiv på YouTube eller så på ett tag. Men nu syns nästa video.